är Sattel Easy Plus, ett nytt radiomodem från Sattel. Och det här radiomodemet, det har då en 400 MHz radio i sig. Den är kompatibel med äldre Sattel-produkter och den har dessutom stöd för en rad olika diagnos- och övervakningsverktyg. I botten på just den här modellen en 15-polig D-sub som innehåller RS-232, RS-485 och RS-422. Inom kort så kommer det en enhet som har USB och Ethernet och sen kommer också enheter som har stöd för andra typer av frekvensband. Den här radion kan använda direkt ihop med gamla system eller där du har nya. Räckvidden är 60-80 km som bäst och dessutom så kan du repetera data vidare från en enhet till en annan. Mer info hittar du som vanligt på www.induo.com eller slå en signal på 08-659-4300 så berättar vi mer. Ta hand om dig. Tack och hej.